Ett halvt ark papper av August Strindberg. August Strindberg föddes 1849 i Stockholm och dog 1912. Han skrev romaner, noveller och dramer. Han räknas som en av Sveriges mest betydelsefulla författare. Här kommer en novell som heter Ett halvt ark papper. Sista flyttningslasset hade gått. Hyresgästen, en ung man med sorgflor på hatten, vandrade ännu en gång genom våningen för att se om han hade glömt något. Nej, han hade inte glömt något. Absolut ingenting. Och så gick han ut i tamburen, fast besluten att inte mer tänka på det han upplevt i denna våning. Men se, i tamburen, invid telefonen, satt ett halvt ark papper fastnålat. Och det var fullskrivet med flera stilar. Vissa med bläck, annat klottrat med blyerts eller rödpenna. Där stod det, hela denna vackra historia, som spelats upp på den korta tiden av 2 år. Allt han ville glömma stod där. Ett stycke människoliv på ett halvt ark papper. Han tog ner arket. Det var sådant där solgult papper som det lyser av. Han lade det på kakelugnen och lutad över den läste han. Först stod hennes namn. Alice. Det vackraste namn han då visste. Därför att det var hans fästmös. Och numret 1511. Det såg ut som ett psalmnummer i kyrkan. Sedan stod banken. Det var hans arbete. Det heliga arbetet som gav brödet, hemmet och makan. Grunden till existensen. Men det var överstruket. Ty banken hade gått i konkurs. Men han hade räddats över på en annan bank, dock efter en kort tid av mycken oro. Så kom det. Blomsterhandeln och hyrkusken. Det var förlovningen, då han hade fickan full av pengar. Därpå möbelhandlaren, tapetseraren. Han sätter bo. Expressbyrån. De flyttar in. Operans biljettkontor 50-50. De är nygifta och går på operan på söndagarna. Deras bästa stunder då de själva sitter tysta och råkas i skönhet och harmoni i sagolandet på andra sidan ridån. Här följer ett mansnamn som är överstruket. Det var en vän som nått en viss höjd i samhället, men som inte kunde bära lyckan utan föll ohjälpligt och måste resa långt bort. Så bräckligt är det. Här synes något nytt ha inträtt i makarnas liv. Det står med en fruntimmershand och blyertspenna. Frun? Vilken fru? Jo, den med den stora kappan och det vänliga deltagande ansiktet, som kommer så tyst och aldrig går genom salen, utan tar korridorvägen till sängkammaren. Under hennes namn står Dr. L. För första gången dyker här upp namnet på en släkting. Det står mamma. Det är svärmodern som diskret hållit sig undan för att inte störa de nygifta, men nu påkallas i nödens stund och kommer med glädje eftersom hon behövs. Här börjar ett stort klotter med blått och rött. Kommissionskontoret. Jungfrun har flyttat eller ska en ny anställas.
Apoteket. Det mörknar. Mejeribolaget. Här rekvireras mjölk. Tuberkelfri. Kryddboden, slaktaren, etc. Huset börjar skötas per telefon, då husmodern inte är på sin plats. Nej, ty hon ligger till sängs. Det som sedan följde kunde han inte läsa, ty det börjar skymma för hans ögon, som det måtte göra för den drunknande på havet, när han ska se genom saltvatten. Men där stod begravningsbyrån. Det talar ju nog. En större och en mindre, underförstått kista. Och i parentes var skrivet av stoft. Sedan stod där inte mer. Stoft slutade det med. Och det gör det. Men han tog solpapperet, kysste det och lade det i sin bröstficka. På 2 minuter hade han genomlevat 2 år av sitt liv. Han var inte böjd när han gick ut. Han bar tvärtom sitt huvud högt, som en lycklig och stolt människa. Ty han kände att han dock ägt det skönaste. Hur många arma som aldrig fått det. Alla orden kommer att finnas i första kommentaren till filmen. Där kan ni kopiera alla orden. Här följer 51 verb. Anställa. Behövas. Bära. Börja. Dyka. Falla. Flytta. Få. Följa. Ge. Genomleva. Glömma. Gå. Göra. Ha. Hålla. Inträda. Klottra. Komma. Kunna. Kyssa. Känna. La. Ligga. Måste. Måtte. Mörkna. Nå. Påkallas. Rekvireras. Resa. Råkas. Räddas. Se. Sitta. Skall. Ska. Skymma. Skötas. Sluta. Spelas upp. Stå. Störa. Sätta. Ta. Tala. Tänka. Vandra. Vara. Veta. Vilja. Äga. 97 substantiv. Blyerts. Bläck. En arm. En bank. En begravningsbyrå. En blomsterhandel. En blyertspenna. En bröstficka. En doktor. En existens. En expressbyrå. En ficka. En fru. En fruntimmers hand. En fästmö. En förlovning. En glädje. En gång. En hatt. En historia. En husmoder. En hyresgäst. En hyrkusk. En höjd. En jungfru. En kakelugn. En kappa. En kista.
En konkurs. En korridorväg. En kryddbod. En kyrka. En lycka. En maka. En mamma. En man. En minut. En människa. En möbelhandlare. En nöd. En opera. En oro. En parentes. En peng. Pengar. En plats. En resa. En ridå. En röd penna. En sal. En sida. En skönhet. En slaktare. En släkting. En stil. En stund. En svärmoder. En sängkammare. En söndag. En tambur. En tapetserare. En telefon. En tid. En våning. En vän. Ett ansikte. Ett apotek. Ett arbete. Ett ark. Ett biljettkontor. Ett bröd. Ett flyttningslass. Ett hav. Ett hem. Ett hus. Ett huvud. Ett klotter. Ett kommissionskontor. Ett liv. Ett mansnamn. Ett mejeribolag. Ett människoliv. Ett namn. Ett nummer. Numret. Ett papper. Ett psalmnummer. Ett sagoland. Ett salt. Ett samhälle. Ett solpapper. Ett sorgflor. Ett stoft. Ett stycke. Ett år. Ett öga. Ögon. Harmoni. Mjölk. Vatten. 35 adjektiv. Arm. Besluten. Blå. Bräcklig. Bäst. Böjd. Deltagande. Diskret. Drunknande. Full. Fullskrivet. Halvt. Hela. Helig. Hög. Kort. Lutad. Lycklig. Lång. Mer. Mindre. Ny. Nygifta. Ohjälplig. Röd. Skrivet. Skönaste. Stolt. Stor. Tuberkelfri. Tyst. Ung. Vacker. Vänlig. Överstruket. Här kommer 59 bra-ord. Absolut. Aldrig. All. Annan. Annat. Andra. Att. Av. Bort. Då. Där. Därför. Därpå. Efter. Eller. Etc. Flera. För. Genom. Hur.
här, i, igenom, in, ingenting, inte, intet, jo, ju, med, men, mycken, många, nej, nog, nu, något, när, och, om, per, på, påkallas, sedan, själva, som, så, till synes, till sängs, tvärtom, ty, undan, under, upp, ut, utan, vilken, viss, ännu, över.